Dinamarca, tidigare riksdagsledamot för Vänsterpartiet, och i en studio i Strasbourg har vi med oss Cecilia Wikström, EU-parlamentariker för Liberalerna. Välkomna alla tre. Rosanna Dinamarca, jag vill börja med dig. Vad har du för tankar kring det som har hänt idag? Jag tycker det är väldigt bra att Jonas Sjöstedt markerar att det här är helt oacceptabelt. Och det är precis som talmannen Andreas Norlén säger. Det är anmärkningsvärt att 4 partier går fram med en överenskommelse som kräver att 5 är med på den, men där man har utestängt den 5:e parten. Så att, ja, det är helt rimligt den ståndpunkten som Vad tycker du då att han ska kräva för någonting för att släppa fram Stefan Löfven? Ja, vi måste ju naturligtvis också vara del i de förhandlingarna. Det räcker inte bara med att man tar bort en klausul om att man inte får samarbeta med V. Det man ska komma ihåg är att i den här överenskommelsen så är det en enorm högervridning. Vänsterpartiet har under den senaste mandatperioden arbetat hårt för att minska klyftorna mellan fattiga och rika, mellan män och kvinnor. Den politiken som ligger i den här överenskommelsen innebär att man återigen skulle öppna de här klyftorna. Och du kräver i princip att Vänsterpartiet ska kunna påverka själva uppgörelsen och påverka budgeten. Vi ska höra vad Cecilia Wikström säger om det. Kommer ni på något sätt kunna ändra på någonting i den här uppgörelsen för att gå vänstern till mötes? Vi ska börja med att säga att när det politiska landskapet förändras, då måste också kartan ritas om. Och det är precis det som den här överenskommelsen är en produkt av. En helt ny politik som landar i mitten och som försöker att omfatta så många partier som möjligt just i mitten. Överenskommelsen har framarbetats under ganska stor vånda. Det har gjort ont, all förändring gör ont ska jag säga, och det har kostat på i alla partier. Men överenskommelsen ligger nu fast. Den innehåller många goda reformer för Sverige och mycket god politik som kommer att i det långa loppet vara väldigt bra, tror jag. Men Cecilia Wikström, du hör här Rosanna Dinamarca, hon tycker att Vänsterpartiet måste få inflytande över politiken framöver. Nu har vi byggt en överenskommelse som omfattar 4 partier i mitten. Det är en ny struktur, det är en ny gruppering och Sverige är inte van vid såna här grupperingar. Sverige är inte van vid, utan vi har sett blockpolitiken vänster mot höger. Och nu måste man börja omfatta en helt ny slags gruppering som bygger på, vill jag säga, stora liberala frågor som handlar om skattepolitik naturligtvis, men också om att återställa LSS. Det är någonting som jag förutsätter att också Rosanna Dinamarca tycker är väldigt viktigt. LSS har ju verkligen varit mycket diskuterat och nu återställer vi det så att LSS blir vad den var ämnad att vara. Det finns andra reformer där i också, till exempel att pensionärerna ska få det bättre successivt. Det tror jag inte heller att vänstern är emot. Så att jag förstår upprördheten och förändring gör ont som sagt. Men låt oss nu hålla is i magen, lugn och optimism att det här ska kunna sjösättas och också förverkligas steg för steg. Carl Bildt, vad säger du om det du hör här? Vänsterpartiet vill ha inflytande. Det verkar inte finnas några öppningar från Liberalerna för det. Nej, det kan jag ju förstå därför att när det presenterades häromdagen så var det ju en del av prestationen var ju att Vänsterpartiet och Sverigedemokraterna, det är pesten och den pesten håller vi utanför och de ska vi inte samarbeta med överhuvudtaget. Och det är klart att jag kan ju förstå, jag är inte vänsterpartist, men jag kan förstå att det ledde till en del reaktioner på vänsterpartisidan. Och det är klart att det kan jag hålla med. Det är lite underligt att man inte hade sorterat ut det här. De hade ju haft lite tid på sig. Det parlamentariska läget har ju varit i allt väsentligt känt sedan i september. Ja, hur kan det ha blivit så att man inte hade försäkrat sig om Vänsterpartiets stöd? Ja, det är en fråga som också jag är intresserad av svaret på. Det man måste ha tänkt på i det hela. Man måste ha föreställt sig att Jonas Sjöstedt var en dörrmatta. Det är möjligt att han kommer visa sig vara en dörrmatta också. Det återstår att utreda. Men man måste förutsatt att han var en dörrmatta. Och det var väl... Ja,
Det var det antagande man antagligen hade. Är det så du ser det, att ni behandlas som en dörrmatta? Ja, alltså, jag tror att både Centerpartisterna och Liberalerna sitter och asgarvar åt hela det här scenariot. Därför att det förstår vem som helst att ingen skulle gå med på att släppa igenom någonting som man inte haft något som helst inflytande i. Återigen så är den enkla matematiken. Det krävs 5 partier för att man ska kunna få igenom Stefan Löfven. Men så har man bara tagit utav de 4 partierna. Det är en orimlighet. Och sen så vill man ju kasta ansvaret på oss då. Att det är vårt fel nu om det inte blir. Men det är ju lika mycket som att jag skulle hålla dig ansvarig för att vi inte får till en regering som inte har haft någon insyn, inget inflytande, inte har fått vara med och ha förhandlat. Cecilia Wikström i Strasbourg, vi hör ju här både Carl Bildt och Rosanna Dinamarca verkar ganska ensamma om att ni har varit lite naiva här. Har ni varit det? Jag förstår att man är upprörd både från vänster och från högerhåll. Jag förstår det och det är inget onaturligt i detta. Vi försöker nu bygga en reformagenda med viktiga strukturella reformer som är bra för Sverige. Och jag hoppas att vi så småningom ska, när vi har kommit ifrån det här konfrontatoriska läget, ska kunna tala med varandra. Och det ligger naturligtvis i sakens natur att vi ska tala med varandra och fortsätta dialogen med alla partier i Sveriges riksdag. Det är viktigt, men när det gäller det här programmet, då är det 4 partier som har kommit överens om vilka politiska reformer som vi ska sjösätta och förverkliga under den här mandatperioden. Ni har ju inte velat prata med Vänsterpartiet och ändå då har vi en större väljarbas än vad både Miljöpartiet och Folkpartiet har. Det faller på all rimlighet. Jag skulle dessutom så vill jag påpeka att, till Cecilia i hennes anförande, att det som står i den här uppgörelsen är ju inte bara det här om Vänsterpartiet. Det står ju exakt samma sak om andra partier. Centerpartiet och Liberalerna har förbundit sig att i ingen av de här frågorna får de ha något samarbete med Moderater och KD. Så att de har ju låst in sig i en bur tillsammans med Socialdemokraterna, gett Socialdemokraterna regeringsmakten och utgått från att alla andra kommer att acceptera detta. Jag är inte så upprörd, jag är mera lätt road över tron att detta skulle fungera, eller deras tro att det skulle kunna fungera på det här sättet, för det gör det inte. Men hörni, på fredag är det då ändå planerat då en statsministeromröstning. Hur kommer det gå? Kommer vi få en regering överhuvudtaget och hur kommer den se ut? Ja, alltså om överenskommelsen ligger fast som Cecilia Wikström säger här så menar jag på att det kommer inte hända att Vänsterpartiet röstar på Stefan Löfven då. Men är du säker på det? För Jonas Sjöstedt var ju inte så himla tydlig idag. Det är någonting jag förutsätter, för att jag menar, det här innebär en stark högervridning av politiken, och när vi vrider politiken så kraftigt åt höger så vet vi att det är svårt att komma tillbaka. Det är erfarenheten av 8 år med regeringen Reinfeldt, så håller vi fortfarande på att försöka utjämna de klyftorna som skapades under den tiden. De stora klyftorna som faktiskt skapades under den tiden. Den här överenskommelsen innebär att man vill fördjupa de klyftorna ännu mer. Det kan inte Vänsterpartiet gå med på. Cecilia Wikström i Bryssel, i Strasbourg menar jag. Jag vill fråga dig, hur säker är du på att den här uppgörelsen och Stefan Löfven kommer röstas igenom på fredag? Man kan inte vara säker på någonting nu för tiden, känns det som. Jag hoppas att den här uppgörelsen håller och också att vi har en statsminister och en regering inom kort. För det behöver Sverige. Och det ansvaret är vi beredda att ta. Det ligger någonstans i Liberalernas DNA och ryggrad att vi är med och tar ansvar. Det gör vi i och med den här överenskommelsen tillsammans med de andra partierna. Det gör vi för Sveriges skull. För att modernisera och för att få på plats reformer som är bra för vårt land. Carl Bildt till sist, vad tror du? Ja, vad som ligger i Liberalernas ryggrad nu för tiden är väl inte alldeles lätt att reda ut, skulle jag nog vilja säga, efter de här saltomortalerna. Och jag tror att vi kommer att få se under de närmaste dygnen ett antal så att säga, verbala saltomortaler efter det att det nu pågår hemliga förhandlingar mellan Stefan Löfven och Jonas Sjöstedt. Min gissning är ju att Jonas blir en dörrmatta trots allt.
Hur säker är du på det? Nej, jag är inte säker på någonting. Men det var bara en gissning. Jag tyckte att det är uppenbart att Jonas Sjöstedt gärna skulle vilja. Sen tror jag det finns många som inte vill i övrigt. Och sen är det alldeles uppenbart så. Det pågår hemliga förhandlingar. Och det kommer att resultera i, tror jag, en del verbala saltomortaler. Om de är tillfredsställande för Vänsterpartiets partistyrelse återstår att se. Sen kommer det säkert att finnas saker som de kommer överens om som vi inte kommer att få reda på och som förmodligen inte heller Cecilia Wikström får reda på faktiskt. På fredag vet vi hur det går. Ja. Tack för att ni kom hit. Tack. Själv.